Nu ska du snacka som fan. Vänta, jag ska bara flytta mikrofonen så här. Men snacka, håller du på med? Ja men jag, du! Vänta, jag ska göra min mikrofon så här. Där, nu har jag den på rätt. Okej, okay, men då kan du snacka som fan nu då. Ja, jag tänker snacka som en hel video. Ja, men då kan du ta och snacka som en hel eller då? Ja, men det är det jag håller på att göra. Jag har fattat vad du håller på med. Ja. Nu börjar jag spela in ett test här. Så, ni får gärna snacka också. Nej, vi kanske inte känner för det. Nej, jag känner för det. Vadå, vad då det känner jag vift för? Varför skulle ni inte känna för det? Jag fattar inte vad ni håller på med. Ni borde bara snacka medan jag snackar för att... Ja, men det kan vi inte. Ja, men ni borde göra det. Jag fattar inte. Liksom, vad håller ni på med? Ni borde bara... Det kan vi inte. Tjena, Max Nyman. Och jag bara testar att spela in nu med att vara ganska nära mikrofonen. Och ha 60 på ljud, så... Yes. Tjena Max Nyman, och jag hade bara tänkt att säga lite, oj nu skakar jag på mikrofonen här, det gör så mycket skillnad. Så vi ser hur bra ljud det blir när jag väl snackar härifrån och grejer. Tjena Max Nyman, och jag vill bara säga att det här är ett test, okej, okay. Yeah. Okej, vi också kolla ljudet på det här. Yeah. Bara sitta så här nära och spela in bara för jag ska testa och spela in för att det är ett spela in jag ska göra, okej. Okay. I can't get you a bong, I can't get you a bong. Ja. Snacka lite allihop. Det är han inför alla ska snacka samtidigt. Varför snackar ni inte samtidigt? Kom igen då. För att vi är gjorda av sjögräs. Ja, men ni måste ju snacka. Ja. Vad fan håller ni på med? Alla. Bra, bra, bra. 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 Tjena Max Nyman, och jag vill bara testa mina ljudinställningar här lite. Jag ska ha den här på 80% och se om det låter bra, yeah. Jag borde logga in också. Nu testar jag bara och spela in lite. Wow, wow, wow. Tjena Max Nyman, och jag tänkte bara kolla här. Jag har antagligen ljudet på högsta volym. Jag ska ha den på 80. För att det är det jag tycker är bra, okej, okay, hejdå. Okej, okay, snacka som fan nu, allihop. Varför då? För att jag ska höra vem som... Fan. Kolla vad fan jag snackar. Nej, jag snackar. Habababababla, snackar du med? Jag snackar med. Fan vad det regnar här inne, det är helt sjukt. Så snacka lite, babla. Jag babla. Jo, babla, babla.